Ja, bloggen är på idrottsparken. Som jag läste i veckan så hade jag bokat in den här matchen med IF Tenhult i tvåan här. Jag har spelat 17 minuter av andra halvlek, 3-1 inför 262 personer här i sommarvärmen. Skön augusti dag. Vi ska följa Marks anfallare Liridon Silka på högerkanten. Skaffar ett inkast. Jan Erlandsson som kastar inkast till Göteborgs Edberg som slår tillbaka till Jan Erlandsson. Jan Erlandsson dribblar ner till kortlinjen och slår ett inlägg som slås bort av tunnelspelaren. Jag försöker Martin Ekström lägga fram en går till 50-300 smålåt. Ska följa spelet här under några minuter. Här kommer Ola Grandås. Mark Ola Grandås, Ola Grandås. Ska spela till Momo. Avvinkat för offside. Ola Grandås och Mohamed Abdul Rahman i samarbete. Tenhults målvakt Joakim Jans sparkar ut bollen. Ja, 3-1 här alltså nu. Maif tar ledningen i första halvlek efter en kvart genom Momo Abdulrahman ensam i forwarden. 1-0. Sen nästan 2 minuter senare ungefär kvitterade Tenhult till 1-1. Mikael Kami, den farliga nummer 9 på topp, som var farlig även i Tenhult när bloggen var där och såg matchen. Så 1-1 i halvtid, även om IF-supporterna ville ha 2-1 eftersom ett mål av Tobias Hedberg dömdes bort för offside, vilket man menar inte var, men 1-1 står i halvtid. Sen nu i andra halvlek har ju just de här huvudfigurerna, Momo Abdulrahman och Tobias Hedberg, presenterat sig. Tobias Hedberg gjorde 2-1 efter paus här och Momo Abdulrahman gjorde 3-1 alldeles nyss, och det blev vild afrikansk dans här efter målet ihop med Sierra Leone i förvärvet Alusine Kamara. Tenhult tar frispark mot målet mot bandyplan där borta, som vi ser långt bort. Slår in bollen. Mark målar till Karl Hödberg. Boxar bort och tas hårt också. En Tenhult-spelare får varning för den kyssen mot Götberg. Maif ställer upp idag med Göteborg mål, alltså Jan är samma lag som ställer upp med samma lag som mot FKL från början. Jan Erlandsson, Patrik Ullman, Andreas Högberg och Ola Grandås i mittfältet, så blir det nog till Karsek Diallo, defensiva mittfältare. Tobias Hedberg, Alexander Magnusson Glad och Alessine Kamara, 3 offensiva mittfältare, och Mohamed Abdulrahman ensam på topp. Sen ganska tidigt så blev Patrik Ullman fick en strikning i bakre lår, så Martin Ekström fick komma in och göra sitt, ja, jag tror första serienhopp för Maif. Han är förut från FKL och Åtvidaberg, som han hoppats mycket på men som har skadat hela våren, men som nu är med och ja, har spelat nästan, blir nästan en hel match som han håller, och han har väl visat attityd och gjort bra ifrån sig ihop med Andreas Högberg i mittförsvaret. Göteborg blev liggande men är uppe på benen nu och får applåder av publiken här, som inte är så månghövdad. Kan ju bero på att NLSV och Borinam spelar samtidigt, men jag vet inte, lite olyckligt att de tre lagen, mot oss tre bästa lag, spelar samtidigt, kan jag tycka, som jag skrev i bloggen också tidigare. Ska se, Rickard Göteborg sparkar ut bollen. Ny hård smäll från Tenhult-spelare som ger varning. Check Diallo så får den smälla. Tenhult kanske på väg att tappa humöret här. Se om Maif kan skapa något framåt här. Känns ju ganska säker 3-1-ledningen då. Kom igen nu!
Eller Grändås spelar till Lyrans Ilka. Spelar tillbaka till Grändås. Som slår en markboll men som inte når Momo. Och den tenor kan bryta. Lämnar från Nyhetsparken och kommer senare och sen kan en markskapa något farligt i slutet av matchen. Ajajaj.